Drygt hälften av Sveriges befolkning är av kvinnligt kön. Ett förhållande som inte avspeglar sig i brottsstatistiken. Kvinnor utgör 20% av alla brottsmisstänkta personer. De vanligaste brotten är snatterier och stölder, följda av hot och våldsbrott, precis som hos män. Det här är Hilda Nilsson. Hon representerar en typ av brottsling som inte längre finns. Änglamakerskan. Det vill säga, kvinnor som mot betalning tog hand om föräldralösa barn för att vanvårda dem till döds. Synen på oäktingar, utomäktenskapliga barn och deras mammor och svårigheterna för unga ensamstående kvinnor att försörja sig själva gjorde att det var vanligt att lämna bort utomäktenskapliga barn till fosterhem långt in på 1900-talet. Det här skapade en marknad för änglamakerskorna. De kvinnor som tar livet av andra, som mördar, har nästan alltid gjort det i nära relationer. Det handlar om deras egna barn eller män som de har eller har haft en relation till. Helsingborg i mitten av 1910-talet. En tjock kväljande rök bolmar från skorstenen på Bruksgatan 5. Det är Hilda Nilsson som tvättar igen. Men aktiviteten i tvättstugan döljer en makaber verksamhet. När den så småningom avslöjas rullas en historia upp som saknar motstycke i svensk rättshistoria. Hilda Nilsson fick 3 barn mellan 17 och 21 års ålder. Ett av dem blev placerat i fosterhem och de 2 andra dog kort efter födelsen. Hon började arbeta på fabrik men prostituerade sig under några år som extra inkomst. Hon träffade en man som tycket var brandsoldat, men äktenskapet blev tufft och hårt ekonomiskt pressat. Hilda bestämde sig för att ta fosterbarn. Från början fick hon gott rykte om sig om att vara en god fostermor, men pengarna räckte inte riktigt till för att mätta alla munnar. Och snart rådde svält i det trånga hemmet. Förr var det skillnad på äkta och oäkta ungar. Skådespelaren Nils Poppe har själv berättat hur han lämnades till en änglamakerska i Malmö där barnen drogades med öl. Nils slapp undan med livet i behåll och kom till ett enkelt men kärleksfullt fosterhem. Sin dåliga start i livet revanscherade han 1000 gånger om. 8 av barnen som kom till Hilda Nilsson fick aldrig den chansen. Sedan hon tagit emot betalning för barnen dränkte hon dem i en balja och eldade upp kropparna i tvättugnen. 4 av Hilda Nilssons fosterbarn fick behålla livet, kanske av en slump, och de tycks ha blivit väl omhändertagna. Men med 8 småbarns liv på sitt samvete är hon något så unikt som en kvinnlig seriemördare, unik i svensk modern kriminalhistoria. När kvinnor mördar flera personer så rör det sig nästan alltid om deras traditionella roll som vårdande eller hjälpande personer. Antingen handlar det om egna barn eller om personer som de är satta att vårda eller hjälpa i sitt yrke. Ofta finns en uppgivenhet av depressionskaraktär. Det är ingen idé att leva vidare i den här jämmerdalen, så jag ska hjälpa er över till den andra sidan. Även om forskning kan ge vissa ledtrådar så kan vi aldrig riktigt säkert veta vad den enskilda individ som mördar tänker. Den frågan fick man anledning att ställa sig i Röste på den hälsingska landsbygden 1954. Bilden av Mimmi From som en beskedlig, tandlös gumma fick omvärderas. De nedbrunna resterna av det åldriga paret Stockbergs stuga visade sig dölja ett dubbelmord. Ingen anade att förövaren bodde bara ett stenkast ifrån. Fallet väckte enormt uppseende bland allmänheten.
Mimmi From hade strypt paret och sedan satt eld på huset sedan hon nekats ett lån på 20 kronor. Mimmi From hade på kommunens inrådan i medelåldern flyttat in till sin bror i granngården till de mördade pensionärerna. Båda syskonen hade uttalade begåvningshandikapp. Och dessutom var Mimmi känd för att ha ett hetsigt temperament. Hon slogs ofta och hade dessutom ett klart alkoholmissbruk. Dessutom är det osäkert om brotten hade skett utan broderns medverkan. Vad gäller Hilda Nilsson så möjliggjorde med största sannolikhet den hårda synen på utomäktenskapliga graviditeter och barn att brotten begicks. Men också förstås Hilda Nilssons egna personliga erfarenheter och personlighet. Fram till 1900-talets början så betraktades och bestraffades utomäktenskaplig sexualitet mycket hårt. Änglamakerskan Hilda Nilsson dömdes till döden 1917, men en ensam natt i cellen gick hon händelserna i förväg och hängde sig.